Nej, jag står med andra klappar. Han klappar en bamse kanske. En levande bamse, en björn alltså. Är det björn du har där? Björn, ja. Fan, en levande björn hon. Ja. Ja, det var fantastiskt. Hur många björn har du björn hemma också? Ingen björn var det här. Ja, då kommer han ta mig. Vad skulle det? Okej, men då får du ha god tur då. Med björnen. Den har nog. Nu vill han ha mat, tror jag. Nu vill han ha mat. Hej då.